Samtalssituation, småprat, olika exempel. Prata om väder. Vad kallt det är idag. Vad varmt det är idag. Och du kan svara. Ja, verkligen. Ja, eller hur? Eller? Tycker du? Jaha, jag tycker inte det är så farligt. Och du kan säga härligt och sol. Härligt att solen skiner idag. Eller det är värst vad det regnar idag. Och vi pratar ofta om familjen. Till exempel, hur är det med familjen? Hur är det med barnen? Har barnen det bra i skolan? Hur gammal är Kalle nu? Om ditt barn heter Kalle? Och till barnet kan man säga, vad stor du har blivit. Eller, oj vad du har vuxit. I vilken klass går Henry nu? Eller, har Henry börjat på dagis? Många personer tycker om att prata om fotboll. Och du kan till exempel fråga, såg du matchen igår? Eller, ska du se matchen ikväll? Och man kan prata om många olika saker. Till exempel, har du hört att Zlatan ska byta klubb? Har du hört att Zlatan ska byta klubb? Och vi pratar ofta om jobbet. Till exempel, har du börjat jobba nu? Eller, hur går det på jobbet? Är du kvar på samjobb? Ja, jag är kvar faktiskt. Jag trivs bra. Jag hörde att du har nytt jobb. Vi pratar också mycket om helgen. Och då kan vi till exempel fråga, vad ska du göra i helgen då? Och vad har du gjort i helgen? Så om du frågar om helgen som kommer, vad ska du göra i helgen då? Och om du frågar om helgen som är slut, vad har du gjort i helgen? Lyssna och träna många gånger. Det är bra att kunna såna här fraser.